Vem? Zombie. Hon har inte gjort det. Ah! Vad gör du? Åh nej! Åh nej! Vad ska du? Åh, jag ska inte ramla. Jag vill ramla. Varför vill du det? Ska jag berätta för mamma vad du har gjort idag? Och det vill bli jättesvårt. Nej. Vad har du gjort idag? Inget speciellt. Inget speciellt. Vad gjorde du i parken? Inget speciellt. Nej. Vad har han gjort? När han varit och lekt precis i parken. Så mjukglass. Oh. Vad var det för strössel du satt på den? Olika. Oh. Smaskens! Hej. Nej, du vill verkligen se. Sätt dig igen där så berätta för mormor nu. Vadå? Nu är vi här 2 veckor senare. Så berättar vi nu. Hur långt kan du räkna nu på spanska? 6. Ja. Jag räknade 6 på spanska. Orno. Vad sa du, tanten? Jag kan Kan ju svenska, det hör du väl? Va? Du hör väl att han kan svenska? Eller göteborgska? Han kan ju göteborgska, det är det han kan alltså. Nemo, lyssna nu min bambino. Kan du räkna till 10 på göteborgska? Kan du det? Kan du räkna till 10? Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ser du, han kan på svenska. Jag kan till och med räkna till 100. Ja, till 100. Förstår du det alltså? Det är bättre än en bingolotto. Jag ska då. Nej, men vi kan ta på spanska. Un momento, por favor. Jag måste filma det där ljuset där. Får jag räkna till 6? Eller måste jag räkna till 100? Räkna till 6 på spanska. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Está bien. Vad var det? Ja, du och kapsylen som ramlar ner. Var det gott? Nej, det var det. Har du delgat med mamma en kram? Nej. Vem ska ge henne först, du eller jag? Ingen, jag vill inte ha en kram. Nej, men då får du hålla den när jag ger henne en kram. Håll still, tryck ingenting. Jag ska bara filma och säga det till dig. Nej. Hej. Vad fan det är? Du har fortfarande kvar fler. Nej, det ser jag inte. Jag tar kort. Älskare. Jag vill inte. Filma. Jag filmar, men jag ska ta kort.